Jag löser lösa den här ekvationen. Jag börjar med att dela med 3 på båda sidor. kommer de två att ta ut varandra och jag får att x i kvadrat är lika med 15 genom 3 som är 5. Nu tar jag kvadratroten ur på båda sidor så x blir lika med plus och minus eftersom det är en jämn exponent. Och sen kvadratroten ur 5. Så där har jag mina lösningar. Och det kan jag också skriva som x1 är lika med minus kvadratroten ur 5. Och den andra lösningen är lika med plus kvadratroten ur 5. Sådär.